Narrakeet helps you create narrated videos quickly. Use our text-to-speech Swedish voices to easily make voiceovers for videos or turn a script into audio in Swedish. Narrakeet has 9 Swedish text-to-speech voices. Here is a quick demo. Hej, mitt namn är Ingrid. Stockholms kommun är en grön stad och drygt 40% av marken består av parker och grönområden. Hej, mitt namn är Gustav. Stockholms kommun är en grön stad och drygt 40% av marken består av parker och grönområden. Hej, mitt namn är Ulrika. Stockholms kommun är en grön stad och drygt 40% av marken består av parker och grönområden. Hej, mitt namn är Malin. Stockholms kommun är en grön stad och drygt 40% av marken består av parker och grönområden. Hej, mitt namn är Stellan. Stockholms kommun är en grön stad och drygt 40% av marken består av parker och grönområden. Hej, mitt namn är Vendela. Stockholms kommun är en grön stad och drygt 40% av marken består av parker och grönområden. Hej, mitt namn är Elsa. Stockholms kommun är en grön stad och drygt 40% av marken består av parker och grönområden. Hej, mitt namn är Erik. Stockholms kommun är en grön stad och drygt 40% av marken består av parker och grönområden. Hej, mitt namn är Greta. Stockholms kommun är en grön stad och drygt 40% av marken består av parker och grönområden. To create text-to-speech videos and audio files with more than 300 voices, check out narrakeet.com.